Sex crime? Jag ska hoppa in i huset. Jag vill hoppa in i huset. Fast jag hoppar alltid över. Best parking ever. Really, nigga? Nu ska vi kolla hur mycket. Var den på gas i backen? Man såg inte ens hur det var för någonting. Nej. Okej. Okej. Bilen blev typ dubbelt så lång. Bara. Så. Ja. Det var därför jag dog, bara för att hoppa ner på taket. Och sen höll du inte blodet heller. Vad vill du köra? De kommer attackera mig och sen när jag försökte ta supply route, då kommer de igen och ska hålla på. Wait, I sexually identify as a monster. Watch out! KO! Come on, no way!